Kanka upp mid och korta. Uppe lång. Split bay eller? Kan vara. Jag lägger till. Som har fått steps två på steps av, steps av. Ta en till så kör vi. Bomben. Bomb. Yes. Lebban. Vad går nu? Det är ett hus. En boiler, du såg en boiler. Långa, långa. Chilla. Sight, sight. Sighten. Chilla bara 10 sekunder, ingen tid. Du borde gå sighten då. Han har ingen tid. Han är inte bomb. Han går ner mid. Nice. Inne hus. Ah, han hinner inte. Göm dig bara. Fan, nice boys. Fan, vad snyggt. Jävligare rullare, Mervid. Ja. Murrygod.